Konstnären Robin Hofberg Munse skulle ha fyllt 100 år i juni 2005. Och på grund av detta så ägde en minnesutställning om Olle Rum i Ekebyhovs slott på Ekerö under två helger i maj och juni 2005. Och söndagen den 29 maj samlades dessutom ett 15-tal veteranbilar i den vackra stadsparken. En baktanke till detta var att Olles far, han var ju karossmakare och byggde bilkarosser. Och efter faderns död 1935 så övertog Olles bröder Nils och Karl verksamheten. De fem bilar med Norbergskaross från Stockholm och Sörmland som fortfarande är i drift kom alla denna söndag till Ekebyhovsparken. Nej, men tjena Roffe! Står du och fabulerar? Ja, jag ska fortsätta. Ja, gör det. Hade ni någonting med den där Benson att göra? Ja. Det är Norbergs kaross. Det är Rynäs. Nej, den är inte gjord där, men det är Rynäs. Det är det, ja. Mm. Ja. Ja, den är ju underbar. Ja. Jag tänkte prata lite om den också. Ja. Om du tar Nennes kan vara dina. Nennes. Och den där Rollsen, den har ni byggt också förstås? Ja, den finns en historia om, jag tänkte ta den sen. Alltså? Ja. Hur lyckades den då i korthet? Ja, den var avsedd för Ivar Kryger en gång i världen. Jaså? Jaha, ja. Alltså, den påminner om en gammal Hispano Suecia. Ja. Den där raka tolvan. Hispano var ju spansk. Ja. Vad såg en sån nu på Rödborgen? Det kommer hon också. Tänker du på bakifrån? Ja, gör det. Kommer du smyger den bara? Ja, det är ju en Phantom 1 som typen heter ifrån 1926-1927. Och det var ju så att chassit till den här bilen stod utställd på Wiklunds utställningslokal på Kungsgatan i Stockholm. Och Ivar Kryger, tändstickskungen och industrimannen, han skulle köpa en ny bil i slutet av 20-talet. Så han skickade sin chaufför till Kungsgatan till utställningslokalen för att titta på det där chassit. Men han blev väldigt illa bemött av försäljaren som helt enkelt sa åt honom att ska jag göra affär med Ivar Kryger, då ska jag göra det med huvudet och inte med ändan. Och sen var det slut. Så chauffören gick vi därifrån. Dagen efter så kom de underfund med vilken enorm tabbe de hade gjort, så de tog ut det där chassit och boxerade ner det till Västra Trädgårdsgatan i Kungsträdgården där Kryger hade sitt kontor, för de visste att han brukar gå och äta lunch på Operakällan. Och mycket riktigt, han kom och de bjöd in honom, och var det han då frank bara där förklarade att jag gäller i min bil, då får ni tala med min chaufför. Så där stod de. Och sen 1929 byggdes en kaross på det här chassit, Phantom 1-chassit, till en konsul Örn, och i
Östersund, eller Jämtland. Och det är den bilen som vi ser renoverad här framför oss nu. Dessutom när det gäller Norbergs karossen så är Rune Norberg här med sin Volvo PV51. Volvo Cabriolet från 37. Och Anders Läck är här med sin Cadillac från 1939 som var byggd som divisionsbil till Grängesbergsbolaget. Den så kallade Waldenströmska bilen. Och den har förmodligen den längsta, världens längsta i ett stycke supplettkonstruktion. Och den väckte stor uppmärksamhet på Cadillacs 100-årsjubileum i Detroit 2002. Dessutom finns ju då två stycken utav de 12 cabrioletkarosser som byggdes på Buick 1938. Två stycken kvar i utmärkt skick och fullt körklara. En ifrån Nyköping och en ifrån Danderyd. Så det är fem Norbergskarosser med alldeles här idag. Och det är de fem som är i drift för det här vanligt också. För övrigt, min pappa. Det är så att här idag är församlade fyra stycken Norbergskarosser. Och mig vet att det inte inträffat någon gång förut att fyra stycken har träffats på en gång så här. Nu ska inte jag ge mig in på att försöka beskriva varje bil här, men lite grann skulle jag i alla fall vilja berätta. Det här gänget med Fordar som står till vänster om mig här, de kan jag inte så där speciellt mycket om, så det får jag väl be respektive ägare beskriva. Men när det är den Norbergskarossen här och den här Bensen som står borta till vänster från mig sett här, den skulle jag kunna berätta lite grann om. Det är så att den här Bensen, den har gått som ordinansbil i första världskriget i Tyskland. Och kom hit i början av 20-talet och gick här på Mälaröarna. Blev undanställd och stod garagerad i ett skjul i flera årtionden på Munse. Nu kommer en till tydligen. Nu kommer Mats Arin ifrån Nyköping. Då gör vi lite break här då. Och jag föreslår att vi gör precis som i modern tid. Vi minglar runt här och pratar, för jag har inte kunnat beskriva alla bilar sådär. Väldigt bra, men den speciellt fordarna här, ni får väl alltså mingla runt och titta här. Sen ska ni ju inte stoppa och titta på ordet utställningar, för det är verkligen sevärt. Och sen är det som sagt var Slottscaféet öppet. Och det kan väl bli lite köigt, men vi ska gå och dricka kaffe. Sen vet inte jag om det är så att vi ska Berit Bohm ska sjunga här om en stund. Men om det finns intresse så skulle man kunna i Wrangelska salen här inne eller i någon annat rum prata lite grann om Norbergs eller om bakgrunden till Norbergs, om det är någon som är intresserad. Så ställer jag gärna upp och vi kan prata om det. Men återigen, välkomna allihopa. Kul att ni kunde komma. Nu går vi och minglar runt här.